Ja, Levi Hansen, jag vinner i sista det är Gondadal, det är sjukt, ja. Nej, det är helt fantastiskt alltså. Vi spelade inte väl i förra, vi spelade faktiskt inte väl annan distan, men jag vet inte hur vi vinner oss distan och han har haft det helt fantastiskt. Kan man säga att det är typ så här? Ja, nu har jag spelat i Abslänge, men jag har spelat mot dem också och det är nog så vanligt att man säger. Så det är gott att vara här med Alino. Du säger det är gångs ett väldigt där. Vad är galt att det kom? Jag vet inte, ja, vi börjar släcka väl där. Vi är släcka nog klara och jag vet inte vad det är. Alltså, vi tar så om det åren vi skulle vara klara. Men jag vet inte, det är bara kört det och det är pressa där var men det är bara kört det. Men jag aldrig löter var spela okej, men som helt inte gott nog. Men vi får så tröst i det, det är det viktigaste. Du har inte tröst i två distriktssträck. Kan man säga att HB kommer igång nu? Urslidsmässigt är jag ganska, men inte spelmässigt än. Jag håller det näck bättre i linjen än alltid. Att lägarna hade kunnat prestera näck bättre än vi gör i lötnes. Så det må vi arbeta på, men urslit är det här. Hvis vi kunde till och det som inte spelar kanske så väl, men att lugga och vinna så det spelar för att komma så borde det se helt gott ut. Och personligen är det fattigt väl i HB helt då? Ja, jag håller att det är super av er. Men det var det. Super, tack för det. Ja, så tack.